efter vår förra gala Payback 7 så blev jag utsatt för ett övergrepp, en attack som lämnar mig liggandes med 4 brutna revben, skador på hela min kolumna vertebralis. Jag var mos. Jag hade blivit attackerad i ringen, men det var inte det som gjorde mest ont. Utan det som gjorde mest ont var när jag, Messiah Hallberg, nästan med inget liv kvar i min kropp, lämnade arenan, när jag tog mig som en riktig man ut från arenan på mina egna 2 ben. När jag stapplade förbi er i publiken så jublade ni. Ni jublade åt min kropp. Ni jublade åt min smärta. En man kom fram till mig och skrek i mitt öra: Messiah Hallberg, stick härifrån, vi vill inte ha det här. Ni jublade åt min olycka. Ni jublade åt det. Vi vill inte ha det här. Ni jublade. Jublade åt mig, Messiah Hallberg, som gett er den största glädje ni någonsin har haft, och få vistas i samma rum vid samma tid som storhet. Ni jublade när Messiah Hallberg fick stryk, den man som gjort mer för svensk wrestling än någon annan man i historien. Jag gör det för dig, för att ni en dag ska kunna sitta där med era barnbarn och säga: mitt liv blev inte som jag trodde att det skulle bli. Jag har inte varit så många platser i världen, jag har inte gjort så mycket, men en dag, jag minns det som igår, den 19 mars 2011, så stod jag öga mot öga med storhet. Kanske har jag mig själv att skylla. Kanske har jag låtit hela det här stiga mig åt huvudet, att bli president. Att var och varannan månad stå inför er 500 packade förortsbor och stoltsera med min storhet. Kanske har jag låtit det stiga mig åt huvudet. Kanske har jag blivit maktgalen. Och i så fall, så från botten av mitt hjärta, så ber jag om ursäkt. Det har inte varit min mening att såra er. Jag har bara varit mig själv. Ni pratar bara när jag säger till er att prata. Så därför gjorde jag som så att jag lät er, jag lät publiken bestämma vilket huvudmatchen kommer bli på vår nästa gala. Jag lät er, publiken, det vanliga folket, rösta. Jag släppte makten, jag släppte garden, jag släppte in er, jag öppnade barrikaderna. Ni har röstat. Och ni röstade på Don Kalif, Stockholmsmästaren, i en titelmatch.